Hej och välkomna till Folkkyrkans videoblogg. Vi håller på i Johannes evangelium och kommer fram till kapitel 7 nu. Det står det så här: därefter vandrade Jesus omkring i Galileen, för han ville inte vandra omkring i Judeen eftersom judarna var ute för att döda honom. Judarnas lövhyddohögtid var nu nära, och då sa hans bröder till honom: bege dig härifrån och gå till Judeen så också att dina lärjungar kan se dina gärningar som du gör. För ingen gör någonting i hemlighet när han själv önskar bli känd. Om du gör sådana ting, visa dig då för världen. För inte ens hans bröder trodde på honom. Och det här är ju lite intressant kommentar, för att de borde ju hört talas om brödundret och vinundret, framförallt vinundret där deras mamma var med så att säga. Men tydligen så trodde de inte på honom. Då sa Jesus till dem: min tid har ännu inte kommit, men för er är den rätta tiden alltid inne. Världen, alltså kosmos eller systemet, kan inte avsky er. Man skriver ibland hata er, men mig avskyr den, därför att jag vittnar om att dess gärningar är onda. Går ni upp till denna högtid? Jag går inte upp till denna högtid ännu, eftersom min tid ännu inte är inne. Sedan han hade sagt detta till dem stannade han kvar i Galileen. Men när hans bröder hade gått upp så gick han också upp till högtiden, inte öppet utan i hemlighet. Då sökte judarna efter honom under högtiden och sa: var är han? Och bland folket mumlades om honom. En del sa: han är god. Andra sa: nej, utan han vilseledde folket. Men ingen talade öppet om honom av rädsla för judarna. Så det förs uppenbarligen mycket diskussioner kring Jesus. Och han har uppenbarligen påverkat dem rejält. Fortsätter vi imorgon. Tack så mycket.